Alltså Sverige kommer ifrån en tradition, en juridisk tradition som är väldigt myndighetsbaserad. Vi har haft ganska stora och ganska starka myndigheter som har drivit rättspraxis tydligt i Sverige. Domstolarna har traditionellt varit mindre påverkande och myndigheterna har varit drivande. Så att vi har en stark myndighetskultur i Sverige. Det är väldigt typiskt svensk rättspraxis eller svensk juridik. Det är väldigt viktigt att man gör en riktig ansökan från början och alla skäl kommer fram. För har någonting missats eller man av någon anledning inte berättat några skäl så är det ofta väldigt svårt att få det prövat. Det går oftast inte att få en ny prövning av någonting som man själv valt att inte berätta. Och det beslutet man har fått om man har varit asylsökande i Sverige, det gäller i 4 år. Under de 4 åren från att man har fått sitt sista nej kan man egentligen inte göra någonting åt det. Då är det bara att lämna Sverige som är möjligt. Men om man väl lämnar Sverige, då finns det möjlighet att söka tillbaka på arbete eller på anknytning eller andra skäl. I asylprocessen är det svårt. Det finns ju olika processer. Och söker man asyl, då är det en process som ofta sker muntligt. Du träffar en utredare, du pratar med den, du träffar en advokat och pratar med den. Och i de processerna finns det väldigt lite man kan göra. Men sen finns det andra typer av processer när man till exempel söker arbetstillstånd eller söker anknytning till en person. Och där kan man skynda på väldigt mycket sin process genom att ha ett fullständigt material innan man ger in en ansökan. Och också ge in det digitalt via Migrationsverkets hemsida. Då kan man ofta förkorta väntetider till upp till kanske en tredjedel eller halva väntetiden. I Sverige så har man rätt till ett offentligt biträde. Det betyder en advokat eller en jurist under hela asylprocessen. Det vill säga från det att Migrationsverket beslutar att du ska få en prövning i Sverige ända tills det har gått igenom Migrationsverket och båda de domstolar dit man kan överklaga frågan. Den som påstår att Sverige skulle vara ett farligt land att leva i har ingen aning om hur det ser ut i andra länder. Jag har ju tittat speciellt på det här med dödligt våld över världen, hur det ser ut globalt sett. Och där tillhör ju Sverige och övriga Norden de länder där man har de absolut lägsta siffrorna i världen. Vi ligger ungefär på en 1/5 av det globala genomsnittet. Och märk väl, här pratar vi inte om krig och inbördeskrig och sånt, utan bara det vi kallar mord. Sverige har haft en lång tradition av att tänka utifrån samhällets bästa och kanske inte så mycket utifrån brottsoffrets situation. Det finns lite olika skolor i juridiken. I vissa länder, till exempel i USA, är det väldigt starkt fokus på att den som utsätts för en orätt, den som har utsatts för ett brott, ska få upprättelse eller ska få hämnd nästan. Men i Sverige har det varit en väldigt lågt prioriterad fråga. Och istället har man sett hur kan samhället i stort ha så lite brott som möjligt. Hur kan vi skapa ett samhälle där så få människor som möjligt begår brott? Och då ser man att långa fängelsestraff har ingen egentligen effekt på att sänka brottsligheten. Det känns bra för den som utsatts för ett brott att den som har begått det får sitta länge i fängelse eller får ett allvarligt straff. Men man kan se på ett samhälleligt perspektiv att de allra flesta som begår brott, de begår många brott. Det är några få personer som begår väldigt stor andel av brotten. Och om en person sätts i fängelse under lång tid så har den en stor risk att hamna i den gruppen som fortsätter begå brott. Så från samhällets perspektiv vill vi att så få människor som möjligt ska hamna i den gruppen som begår brott. Och därmed så få människor som möjligt ska komma in i fängelse. Så att om en person begår ett brott som är ganska allvarligt, men det finns andra faktorer i den människans liv som kanske talar för att han inte ska göra det igen. Den kanske har en utbildning, har en familj, har en social situation som är god. Då kan det från samhällets perspektiv vara mer lönsamt att låta den personen ha en annan typ av straff än fängelse för att komma på en annan bana och inte begå brott i framtiden. Så vi har liksom ett sorts samhällets bästa perspektiv och inte den enskildes upprättelse. Det jag har fokuserat på det är väldigt torra och självklara fakta som hur många polisanmälda brott har vi haft de senaste 10 åren. Och då ser man att det har varit ganska stabilt.
Alltså det ökade från 1975 och fram till millennieskiftet och sen började det avta. De senaste 10 åren så har brottsligheten legat på i stort sett samma nivå. Media är den absolut enskilt största förklaringen till att många människor tror att det har ökat dramatiskt. Om du säger allting ser ganska mycket ut som det gjorde för förra året eller för 10 år sedan, då blir det ingen rubrik och du får inte din byline på bästa så att säga, plats i tidningen. Men om du säger det dödliga skjutvapenvåldet har ökat med si och så många procent, då kan du få då kan du toppa sändningen. Och det är den logiken som gör att den allmänna bilden präglas av att det ökar och det blir bara värre och vi befinner oss i krig. Vilket vi inte gör. Man kan säga att svenska myndighetspersoner, poliser, domare är typiskt sett väldigt lite korrupta. Man kan i nästan alla fall lita på att en svensk myndighetsperson är förutsägbar. Den gör som den brukar göra. Inte beroende på vem du är eller hur mycket pengar du har. Utan de agerar på ett visst sätt i en viss situation. Men de är också sällan individuellt flexibla. Utan det finns väldigt starka ramar på hur man gör saker. Det finns väldigt starka traditioner på myndigheter och domstolar och poliser. Så att det är ofta viktigt att man behöver inte vara så rädd för att bli illa behandlad. Men däremot så kan man inte räkna med att få extra hjälp för att få rätt hjälp. Utan det gäller att stå på sig och förstå systemet för att få rätt. Man behöver inte vara så rädd för korruption, men man behöver ganska mycket information för att få rätt i Sverige. Polisens huvuduppdrag är ju att förebygga brott. Vi ska ju bekämpa brott och förebygga brott och finnas till för samhället. Och gå runt på skolor, prata med elever och berätta hur vi jobbar. Det är många som tror sig veta vad vi gör men som inte riktigt vet och sådär. Och då går man runt där och pratar med dem och ger dem en trygghet. Angående att folk är rädda för polisen i andra länder, det kan jag tycka inte är så bra. Jag tycker hellre som att det är i Sverige, eller som vi försöker att få det som i Sverige i alla fall, att polisen, vi är också människor liksom, man ska prata med oss, föra dialoger med oss och man ska inte vara rädda för oss. Nästa gång du har möjlighet att komma fram till en polis och prata med honom eller henne så gör det, för då kommer du märka hur snälla och trevliga vi är. Det viktigaste om man utsätts för något man själv tycker är brottsligt, det är att man först försöker att spara den bevisning du kanske har. Om du har blivit utsatt för våld, så be någon hjälpa dig att fotografera de skador du har fått. Om du har fått meddelanden eller telefonsamtal, så sparar du uppgifter på vem det var, du sparar meddelandet och sen så söker du upp polisen så fort som möjligt. Och där ser du till att få berättat allt vad du tror kan vara viktigt om vad som har hänt. Och se till att polisen gör en polisanmälan. Måste de göra om man kommer in och berättar om ett brott. Och i samband med det så är det viktigt att lämna över den bevisning du själv har på vad som har hänt. Man kan inte vänta sig att polisen söker upp alla som anmäler ett brott och vill ha den bevisning de har. Utan när man gör en anmälan så ska man också lämna in allt man kan tänka sig som stöder det man själv berättar har hänt. Och det är väldigt viktigt att göra det ganska fort. Bara att vänta någon dag eller 2 kan försämra din trovärdighet. Och det kan göra att en annan bevisning som polisen skulle kunna ta fram har försvunnit. Så fort man är utsatt för någonting försöker man spara de bevis som kan finnas på vad som har hänt och sen söka upp polisen direkt. Man har alltid rätt att själv välja advokat. I alla processer, oavsett vilka frågor det gäller, så har man rätt att själv välja advokat. Men har man inte valt en advokat i början av processen så har man inte alltid rätt att byta efterhand. Utan det är viktigt att det är i början av en process som man får välja advokat. I tredjedel av alla fall av dödligt våld så är det kvinnor som blir mördade. Det är fler män än kvinnor som mördas. Kvinnorna som blir dödade, de blir i de allra flesta fall dödade av någon som de känner, som de har haft eller har en relation till. Det är den tragiska sanningen. Det vill säga, våld i nära relationer
En man som mördar sin kvinna. Det är den vanligaste formen av dödligt våld mot kvinnor. Och det är också en av de vanligaste formerna av dödligt våld generellt. Så att för kvinnor, om man pratar på det sättet, så är det hemma den farligaste platsen. Det gäller ju även annat icke-dödligt våld mot kvinnor. Det betyder ju inte att väldigt många kvinnor är utsatta. Det är ju en annan sak. Va? Men om jag tar var är det farligast för män att vara? Jo, för män är det farligast att vara ute berusade i anslutning till en krog. Om du har en lagstiftning som vi har i Sverige som är väldigt hård. Det finns väldigt tydliga regler som säger vad som ska räknas som våldtäkt. Ja, då får du ett större antal våldtäkter. Det vill säga, det handlar inte om att det är fler våldtäkter i Sverige, utan att väldigt mycket av det som i andra länder inte ens räknas, det räknar vi som våldtäkt. Vi har en väldigt hård syn, en bra och hård syn på vad som är våldtäkt.